Idag ska vi grilla sönder John Lundvik. 1000 modiga frågor till Linus Wahlberg. 1000? Nej. Vem är din queen? Din queen? Om du inte säger ja, jag kommer att höra. Blänker ögonen. Blir mer klitunga som bara. Is it she lovely? Ett liv, kör full gas. Du är lik fel. Men det är jag väl inte, jag är absolut inte lik fel. Felix Sandman. Ja. Det är det sjukaste någon har sagt till mig någonsin. Så himla gulligt att han blir så himla generad över mig. Vad jag. Jag är från Skåne. Jag vid något tillfälle luktade på min binda. Så att jag bara, så luktar det här liksom. Då blev man pappa. Åh, oh, fint. People won't even text me back. Som är så. Always look on the bright side of life.